Tchau, Diego. E dá na lei, não tem pior de hora. And what is this challenge? Trap, what is this challenge? Det borde heta, men ja. Och alltså, jag har inte räknat av min. Så jag, alltså. Men jag tänkte bara ta, blunda, ta någon grej. Och gissa vad det är. Jag ska stänga där. Jag kan att. Åh, det här var enkelt. Ingen kan. Gissa vilken här är blå. Va? Alltså jag lovar, jag tittade inte ett knyl. Men alltså, det var kände som blå. Wow, alltså. Ja, men rätt. Okej, tar jag lite mer. Det här, nej, det vet jag vad det är. Det är väl svåra saker. Vi tar det här. Åh, det här. Det är en sån här, vad heter det? En sån här hästapparat. Engel. Just det, inte titta. Och så tar vi något här. Vi tar något här. Åh, den här kändes som. Det kanske är en pappersrulle. Nej, då please. Nej, man går. Vi tar någonting nytt. Vi tar det här. Det här, ja. Jag vet nog där. Like this. Men jag får inte titta så jag är nog bra för det här. Det här. En tanke här fasen. Det är tårspannet. Ni låter som en hårklämma. Nästan rätt. Okej, men jag vet inte var alla saker i mitt rum är. Jag kommer hämta såna här, jag har hämtat såna här kammar. Så ska jag försöka hitta en färg i det. Jag ska bara ta fram den här. Jag har tre känns väl lite. Ja, där är inte den. Fyra. Men nu har jag. Ja. Ser ni om jag har det? Nej. Alltså jag vet inte. Jag har fått upp. Kan vara en blå. Nej, en typ så här ros. Okej, om jag säger så här, den här rosa, ljusrosa, korall, silver och blå. Blå. Ja, och nu. Silver. Yes! Okej, då var det. Då var det en stor tid, känner jag. Korall. Nej, blå. Då får man kamma sig. Korall. Nej, men jag har aldrig rätt bort.
Jag har alltid rätt på silver. Oj, nu har jag fått en sån här korall. Ja. Bara upp lite, upp, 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 upp. Ja, vi ska åka på rosa. Oh yeah. Na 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 na. Korall! Varför ska det vara så svårt? Varför säger jag? Okej. Silver. Skulle... Okej, jag tar en gång till och då... Jag skulle ha en gång till. Blå. Korall. Jaja! Ja, jag hoppas ni gillar den här videon. Kommentera, jag har inga förslag vad jag ska göra. Jag tänkte säga, jag vill en video och starta med... Vad ska jag göra för video? Så nästa blir nog en... Vad ska jag göra video? Ja, så jag hoppas ni gör en tryck gärna på gilla-knappen. Tummen upp. Eller tummen ner. Eller tummen upp. Vänta ett tag. Nej men, ja. Så min video så nu. Så skrämmer det här. Alltså, det har pausat helt. Usch, vad läskigt. Hoppas ni gillar min video, så ses vi i nästa. Hejdå! Nämen, jag hoppas ni gillar videon, så ses vi i nästa. Hejdå!